Spanien är ju en av de största och bästa fotbollsnationerna genom tiderna. Precis som Hexagon, ett av de bolag som har levererat störst avkastning till sina aktieägare över lång tid. Ola Rolén kanske inte är kvar för evigt, men vi tror kulturen lever kvar. Spanjorer vet hur man spelar fotboll, Hexagon vet hur man skapar värde till sina kunder, till sina anställda och inte minst till fansen, aktieägarna. Tyskland är ju ett väloljat maskineri, precis som Phoenix Outdoor. De har ju Fjällräven-varumärket som alltid levererar. Tyskland är också deras största marknad. De har sina Globetrotter-butiker i Tyskland. Tyskland har vunnit allt tidigare, kan också göra det framöver. Precis som Phoenix Outdoor var en kursraket 2016-2017. Goda förutsättningar att kunna bli det igen. Japan, då tänker jag på körsbärsträd, bonsai-träd. De kräver ju väldigt mycket underhåll. På Stockholmsbörsen så har vi ju en expert på just underhåll av gröna ytor, och det är ju green landscaping. Precis som Japan så tror jag att det är betydligt högre kvalitet än vad många tror. Så det är fint, det är något man ska hålla koll på. Costa Rica, det låter ju som något som är kostsamt för de rika. Hur blir man snabbast miljonär? Det vet ju alla, man börjar som miljardär och sen investerar man i ett flygbolag. SAS har ju tyvärr inte flugit på börsen. Vi får se om det kan komma tillbaka, men förväntningarna är ju inte jättehöga, tyvärr. Rolig grupp, ganska tuff. Ja, det finns några klara favoriter. Sen kommer ju alltid några skrällar.